Och vilka handlingar är det som behövs för förhandsbeskedet egentligen? Vad är det man behöver skicka in? Det behövs inte så himla mycket. Man behöver i regel då ange, alltså klart man behöver ange vad man vill ha på platsen. Om det är en bostad eller om det är liksom en industri. Det gör ju lite skillnad. Mm. Så det behöver man ange, och ungefärlig yta är bra att ange. Man behöver ha en kartbild där man visar vart man tänkt placera. Ungefärligt liksom. Infartsväg är bra att rita in. Vart man tänker sig vattenbrunn och avlopp. Sophämtning brukar vara en sån sak. Ja, precis. Att det går att möjliggöra sen egentligen då. Ja, och allt det där kollas ju mer noga i bygglovet. Mm. Men det är ändå bra att visa ungefärligt hur man tänker sig. Ja, och ibland så får vi faktiskt kravet på bullerutredning ganska tidigt. Redan vid förhandsbesked. Ja. Men det drar ju med sig ganska mycket kostnader. Men det är liksom ett krav från kommunen då, eller att man vill se en bullerutredning så pass tidigt? Eftersom att det är vissa bullernivåer som man behöver säkerställa för att man ska, till exempel om det är bostad, får du inte överstiga vissa decibel. Och så det är ju en förutsättning för att kunna bygga bostad, och att man har utrett det på förhand. Så Men då är det ändå ett dokument som du har nytta av också längre fram? Ja, precis.